Hej, Ingela Nilsson heter jag och jag är född 59 och är uppvuxen i Luleå. Jag är en mångsysslare och det innebär att jag ofta har många ansvarsroller i produktionen som speciellt är inriktade för barn. Mellan 1998 och 1999 så hade jag ett uppdrag utifrån eget företag gentemot landstinget. Inom ramen för detta uppdrag initierade jag musikkompositionsprojektet Barnet, ett nätverk mellan musikskolor i Norrbotten, Arkhangelsk och Murmansk. Och i samband med projektet så anordnade jag seminarier, turnéer, utbildade elever och lärare i MIDI-teknik. Jag föreläste på universitetet i Arkhangelsk om projektet. Jag ansvarade för marknadsföring, var redaktör och producent för Barnet-broschyrer och var ansvarig utgivare för CD-produktionen under projektets gång. Och varför fick just jag det uppdraget? Jo, för dessförinnan hade jag fått kommunalstipendium, Luleå kommunstipendium och Rubus Arcticus för att jag just ville utveckla produktion för barn. Och för att nämna några exempel på CD-produktioner så gjorde jag CD-skivan Svammelodier, Jordens håll igång, Mitt i planeten typ. Det är en danssaga som jag gjorde till Luleå Rytmik- och Balettförening 98 måste det ha varit, ja. Och bakgrunden till det är för att jag själv har dansat ballett sedan Balettföreningen startade. Och 1995 då gjorde jag åt radion två stycken barnradioserier. En produktion som heter Tokfi och min mamma som spelades i 5 avsnitt. Och sen en musiksaga som heter Vimlas hotell. Det var 10 avsnitt. Varför jag gjorde det? Jo, jag har jobbat på radion ganska mycket. Under den tiden när man inte krävde någon direkt utbildning. Jag frilansade med ungdomsradio och barnradio. Barnradion som hette Hemliga klubben. Och då fanns det en figur med som hette Adolf. Och Adolf och jag, vi samtalade med varandra. Så här ungefär. Jag ska försöka få fram rösten. Hej Ingela! Hej Adolf, hur har du det? Vara bra! Jag har gjort en musik som heter Is. Som en kommission från Arkhangelsk under tiden jag jobbade som barnkulturkonsulent intresserade sig för. Och den fick bli invigningsmusik för bandy VM i Arkhangelsk och det var januari 1999. Start online. Sen har jag också gjort en CD med invigningsmusik till barnens basketball games och timeout musik, Plunge Pride musik, trailers, jinglar och musiksignaler och tillhörande matchinslag. Jag skötte invigningsprogrammet, presentationen av alla artisterna, kontakten med alla lag. Om man då ska fortsätta berätta om på vilket sätt min röst har blivit använd. Nästa, Aronstorpsvägen. Så är det min röst som hörs i samtliga LLT-bussar i Luleå kommun. Och min röst har också använts till datorrelaterade hjälpmedel för synskadade. Med uppdragsgivaren Polarprint. Jag har också gjort en bok som heter Tant Pedant och Far Robert. Det var en miljöbok. Det var jag och Peter Sundström som fick uppdraget att göra det. Peter Sundström illustrerade boken och jag gjorde texten till den. Och i samma veva så gjorde jag då en musikcd som alla dagisarna då här i Luleå kommun fick tillsammans med boken. Sen tidningsutbärare Tord. Det är en kort film där jag var initiativtagare till och skrev manus till. Och arbetade fram tillsammans med Dan Lundström, Midnight Sun, Film Commission och Film på Nord. Och tidningsutbärare Tord-filmen, den visades på själva julafton. 96. Det var ju nära. Strax efter Carl Bertil Jonsson fast i andra kanalen. Sen har jag gjort en kortfilm som heter Växtverk och
Den kallas väl idag för Kort i rocken. Den är ute på distribution och så på AV-centralerna, så det går ju att titta på om man vill.